bakslag från AstraZeneca. Kjell & Company uppvisar tillväxt och det är små uppgångar att vänta på marknaden idag. Välkomna till Börsfrukost. Det är en ny handelsvecka. Det är måndag den 17 augusti. Skolstart och Peter Hedlund här i studion. Varmt välkommen. Tackar. Kul att ha dig här. Vi har sett små rörelser på börserna i Asien. Stockholmsbörsen ser ut att bryta den här nedgångstrenden som vi ändå har haft en dryg vecka. Ja, men det är väl på tiden, om ändå varit en ganska beskedlig nedgång här. Vi är kanske 1,5% från all time high eller något i den stilen. Så att, men det är klart, grönt är skönt. Grönt är skönt. Väldigt mycket besked från AstraZeneca idag också. Det är både lite sött och ganska mycket surt. Man avbryter en fas 3-studie för en läkemedelskandidat som används i kombination med cellgiftsbehandling hos patienter med spridd icke-småcellig lungcancer. Svårt att veta, men det här är en läkemedelskandidat som används i flera andra fas 3-studier också. Det skulle jag väl säga är negativt. Borde väl kunna vara någon så att säga ledtråd i hur de studierna kommer utvecklas då också. Möjligen, när jag leker man på det här området. Men det känns ju inte alls positivt att man vill avbryta så sent med fas 3. Man har ju tidigare också misslyckats under sommaren här, eller vårkanten i fas 3. Sen kom då det här ryktet om att man ska köpa Bristol Myers Squibb. Och då börjar man fundera, finns det en liten desperation här med lite dålig pipeline-resultat kanske? Så att, vi får se om marknaden uttyder det här. Det var ju positiva besked också, så att det är svårt att värdera dem här mot varandra, men vi får se i börsöppning. Ja, exakt. Ja, och det är då en annan fas 3-studie där läkemedlen Tagrisso tillsammans med Orpathys visar en statistisk och signifikant samt kliniskt meningsfull förbättring inom det området där man verkar. Där aktien är ner, som du var inne på, 12% på knappt 3 veckor. Det är mycket som har hänt där. Ja, det gick väl 9-10% bara på det här beskedet att man var i samtal om att förvärva Bristol Myers. Men sen så har det inte repats efteråt heller. Men det är klart, det kan ju bli lite förtroendeknäck också. Som sagt, man bör fundera, vad föranledde ens när man började diskutera förvärvet om nu marknaden tyckte att det är så dåligt. Och sen så kan vi också säga det att läkemedel som sektor har också gått svagt här under sommaren. Så att, det är mycket som sker där. Spännande att se när börsen öppnar klockan 9. Kjell & Company då har rapporterat, vd Sandra Gadd tycker sig se att trenden är bruten. Intäkterna ökar, bolaget redovisar en organisk tillväxt på över 7%. Ja, men samtidigt så var det väl minus 11% i omsättningen i jämförelsekvartalet. Men man vände också till positivt EBITDA-resultat, 5 miljoner mot minus 9. Så man visar ändå att man är på rätt väg nu. Det var ju svagt senast och det är fortfarande mycket kvar att göra, vilket Sandra Gadd skriver också. Man vänder på varje sten. Det var ju tidigare tomma hyllor, så det har ju sourcing-problematik som har blivit bättre. Du ska se över prissortiment, allt möjligt egentligen. Hon skriver också att kostnaderna fortfarande är för höga. Så jag tänker att det är tidigt i liksom omsvängningsresan, men ändå kanske det man behövde för att aktien inte ska falla. Ja, det tar ju ofta längre tid än man tror liksom vända på ett bolag så här. Men man visar ändå att man är på rätt väg. Och sen så får vi helt enkelt se. Men som du säger, hade det varit dåliga siffror idag så hade kanske marknaden börjat tygla rejält efter förra kvartalet. För jag tänker också att aktien den har ju gått svagt här in i rapporten, men har ju haft en jättestark kursutveckling hittills i år. Ja, man fick in Rustas gamla vd, tog en stor stek i bolaget i en riktad emission. Han fick lite rabatter och det var på 6 kronor om jag minns rätt. Men också andra tunga investerare, så det finns ju liksom en kompetent ledning här och en ägarlista som verkligen borde kunna se till att det här går att få lönsamt. Ja, men och det är ju storägarna, Göran Westerberg bland annat, har ju också köpt aktier kontinuerligt även efter att man trädde in på ägarlistan. Stockholmsbörsen öppnar strax, ser ut att bli en positiv start. Noterar ju också Ellos där Pareto har inlett en bevakning med köprekommendation. Det här är ju en aktie som har gått väldigt svagt sedan notering. Så jag tycker ändå att det är lite spännande att se vart det kommer ta vägen.
Mm. Jag tror Martin Blomgren skrev den för oss och var lite skeptisk, tyckte att man inte skulle teckna det här. Men de får bevisas lite börsen efter den brokiga historiken de har, där egentligen de som har lånat ut pengar till bolaget fick ta aktier och istället i en rekonstruktion. Så att, men siffrorna så att säga, senaste tiden har ändå sett hyggliga ut inför IPO:n. Så att, det är inte dyrt heller. Så kan man bara bevisa nu i några rapporter att det ändå går åt rätt håll, så kan det nog börja liksom lättna i aktiekursen också. Nu är det spännande. Den rapporten kommer i nästa vecka och nu så har Stockholmsbörsen öppnat där vi ser att Evolution är det som stiger mest på OMXS30 upp 2,5%. Där ser ABG en uppsida på 33% när man höjer riktkursen till 1000 kronor och det ger avtryck i aktiekursen som stiger över 2% idag. Lite positivt på Stockholmsbörsen. AstraZeneca stiger 1%, så marknaden tolkar det inte så negativt som vi kanske trodde den här då. Men det var ju väldigt många olika besked och det är frågan vilken fas 3-studie som väger tyngst. Ja, men exakt. Och lägg till det då en pressad aktiekurs sista tiden. Så det kanske låg lite i kursen också. Verkligen. Shell upp 4,5% på den rapporten. Ellos stiger över 6% efter köprekommendationen. Sinch ser vi backa 2%. Där har medgrundaren Johan Hedberg återigen ska vi säga sålt aktier. Den här gången för drygt 10 miljoner och tidigare i augusti så sålde han för 7 miljoner. De affärerna gjordes till kursen 45 kronor. Aktien backar till 43 kronor idag. Sagax backar lite grann. Där har man gjort 6 separata transaktioner och förvärvat 9 fastigheter för drygt 1,1 miljarder. Ja, så det är lite blandade rörelser på Stockholmsbörsen. Och vad vore en ny vecka utan att prata inflation, Peter? Ja, den har ändå varit lite upp och ner, men framförallt så är det ju frågan om man ska se igenom den här lilla prischocken från lilla. Men Hormuzsundet som stängt, så vi har sett ökade olje- och gaspriser som fortplantar sig i övriga ekonomin. Är den så att säga transitory eller inte? Och ja. Penningmarknadens aktörer verkar inte tro att den är helt tillfällig. Riksbanken har kommit med räntebesked på torsdag. Penningmarknadens aktörers inflationsförväntningar stiger på både 1 och 2 års sikt. Det är enligt den Origo-enkäten som kom idag. Man räknar nu med att KPIF är 2% om 1 år, 2,1% om 2 år och 2% om 5 år. Det här tänker jag också klockar i den starka börs som vi ändå ser. Vi har haft nedgångsdagar, men det har ju varit väldigt små nedgångar. Men vad tänker du om vart Stockholmsbörsen befinner sig nu, rent värderingsmässigt? Nej, men just där högre inflationsförväntningar syns i långräntorna också. Vi har högre räntor i USA, vi har högre räntor i Sverige. Men som du säger, börsen har varit stark över sommaren, upp 6-7% i Stockholm. Och det är klart att det börjar se ganska dyrt ut. Det är väl P20 nu ungefär på OMXS30. Sen är historiken lite skakig, för man har ju ändrat kompositionen på det här indexet. Men tidigare, om man kollar 10-årshistoriken, så var det ungefär 16. Så det är klart att vi ligger lite högre nu, vilket ställer krav på antingen högre vinsttillväxt eller en lägre risk. Eller så ska det vara lägre räntor. Lägre räntor ser det inte ut att vara. Så då måste ju förmodligen vinsterna vara det som driver på. För risken borde inte vara någon större skillnad på egentligen. Och det är klart att man har ju en boost nu med AI-investeringar. Man får inte glömma heller att när det blir en sån här capex-cykel så investerar man väldigt mycket. Då kommer ju vinsterna egentligen direkt, medan kostnaderna kommer ju sen i form av avskrivningar. Så om Google nu köper chip från Nvidia, då kan Nvidia sälja det chippet, ta den intäkten direkt. Sen skriver Google av där på 6 år. Man förlängde avskrivningstiden dessutom. Så du får ju en liten boost där om inte liksom investeringsnivån är uthållig. Och det är väl kanske lite tveksamt, för det är våldsamt stora investeringar nu. Men vad betyder det? Hur tänker du då? Ja, men jag tänker att man får leta på de lite mindre listorna. Kan låta uttjatat här om småbolagen. Det vänder för småbolagen. Ja, precis. Där kan det också vara problematiskt, för det finns så mycket fastigheter i de listorna. Och då har vi högre räntor som inte alls är bra för fastighetssektorn då. Så det är en bidragande faktor till att den går lite dåligt. Men mellanstora bolag också, kanske lite mer defensivt. Vi såg ju Axfood, AK, förvisso lämnade lite svaga rapporter, men tog ju rejält med stryk också. Securitas, ett annat bolag, störst nedgång på 20 år.
Så jag tror att det kanske finns lite stöd i värderingarna hos de lite mer defensiva bolagen som inte så att säga har dragits med i AI-hypen här. Och också spännande apropå då småbolag, Russell 2000 i USA satte ju ett nytt all time high i fredags. Så det kan man ju också, det är inte bara här som det kanske börjar bubbla lite. Vi får hoppas att våra småbolag kan takta på. De har en bit kvar till all time high om man säger så. Apropå småbolag, jag vill också hinna spana in veckans agenda. Det är ju en hel del bolag som kommer med rapport även den här veckan. Är det någonting som du tar fasta på? Sen har vi också stora bolag såklart som Klarna som kommer på New York-börsen redan imorgon. Ja, och den är faktiskt ganska intressant för de har ju tagit några stora avtal här, liksom skulle återförsälja med vad Apples partner till exempel. Noba har ju gått ganska dåligt på sista tiden, svensk nischbank. Så vi har lite bank på tisdagen. Sen har vi då lite dryckesbolagen här på onsdagen, ska inte väga lika tungt. Men det är ändå lite kul att se hur det har gått över sommar och sånt där. Kopparberg är ändå billigt, dåligt med information och så, men tycker ändå det kan också vara ett defensivt val, vilket Ambea och sen då Attendo även på torsdagen också är, som har gått bra. Man ska ju köpa Humana nu också från Ambeas håll. Men ser ändå ganska bra ut, tycker jag. Borde vara hyggligt låg risk. Det finns ju en politisk risk förstås, men det känns inte så där överhängande nu, tycker jag ändå inte. Orkla tycker jag är intressant. Man har ju Bubs-godiset här om man går runt i Stockholm eller sommar, ser man att deras butik här har ju köer som ringlar ut. Det var jag gick faktiskt förbi här i förra veckan, då var det inte kö. Så jag undrar om det är att turisterna har åkt eller att hypen börjar lägga sig. Ja. Eller att jag bara gick dit prick fel tidpunkt. För Orklas del hoppas inte hypen lagt sig. De köpte i fabriken nu för 2 miljarder för att stödja expansionen här. Sen är Bubs en jätteliten del inom Orkla, men lika fullt. Ja, nej, men man kan ändå se hur samarbetet där med H&M sålde slut direkt. Alltså, det finns ju mycket ändå, tänker jag, ringa på vattnet. Fredag också, då kommer Nibe med rapport. VD Gert-Erik Lindqvist är med i Börsfrukost och berättar om kvartalet. Peter Hedlund, tusen tack för denna morgon. Noterar fortsatt en liten uppgång på Stockholmsbörsen. Astra stiger runt 1%. Shell och Ellos upp över 8% vardera. Shell på en rapport, Ellos på en köprekommendation. Det är spännande att se hur det här fortsätter utvecklas. Mer om det och mycket annat i Börslunch vid 11:15. Hoppas ni är med oss då. Trevligt dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.